Vänta på min farsa, så vi har inte varit så mycket i Göteborg. Ja, min farsa har samma flyg som er. Ja. Ja, tråkigt. Varför skulle jag veta? Fråga han. Ni som har bokat efter, eller hur? Det är inte besatt på riktigt. Min farsa är här. Ja, och varför är du inte besatt av min farsa? Jag står och väntar på min farsa. Ja, men varför är du besatt av min man? Men inte? Jag är inte besatt av någon. Ni kan filma allt ni vill, kör på. Som jag sa, vänta så ser du min farsa. Jockey boy! Här ser du, kolla då. Dags att köpa en trisslott kanske. Jag går med min farsa, så fuck off. Det är min farsa. Köp en trisslott.